1-2 mot Gais. Vi kan verkligen inte göra mål framåt. Vad sa du? Vi kan verkligen inte göra mål framåt. Alltså nu gjorde vi ett mål, då släppte vi in 2 här istället. Det håller ju inte heller. Jag sa förut till de andra, så anfallarna har fått en del kritik, men nu när vi gör ett mål, då släpper vi in 2 istället hemma på Söderstadion mot Gais. Det är inte bra heller av oss försvarare. Någon kommentar om deras straffsituation? Är det straff eller? Jag har inte sett den, men jag tycker ju vi har i alla fall en straffsituation där Carlos blir fälld, och sen en straffsituation som är hans, tycker jag att det är hans. Och det är fan att vi inte kan få någon sån där billig straff med oss någon gång. Men det är ju ingen skräll. Martin är ju aldrig bra när han dömer. I alla fall inte mot oss. Jag brukar inte kolla andra matcher om dömer, men han är fan aldrig bra när han dömer oss. Jag tycker domare ska kunna få kritik också. Vi spelar för kritik och sånt, och då skulle domare också kunna få kritik. Jag tycker inte han... Det är sällan jag har sett han dömt en bra match när han är dömt mot oss. Ja, han har lyckats göra bort sig just i våra matcher. Du är ibland i en situation, vi har frispark precis utanför straffområdet. Du lägger upp bollen, du fuskar lite grann. Men sen kommer han springande i full galopp. Vad säger han då? Nej, men jag fular väl lite och flyttar fram den 2 decimeter. Och sen flyttar jag tillbaka den, kollar med linjedomaren så att det är okej. Och linjedomaren säger att det är okej. Och då kommer Martin och sätter sig flytta bak den fan en meter till. Så jag vet inte om han bara vill hålla på och jävlas med oss eller vad fan det är. Men... Säger han något när han springer fram till dig? Nej, han går inte att prata med henne heller. Så. Nej, jag tycker han är varit riktigt... Man har hållit inne ganska mycket när han har gjort mindre bra matcher. Men jag kan inte hålla inne längre. Jag tycker inte han är bra. Alltså. Ja, det kan säga att den uppfattningen delar vi från läktaren också. Nu är det match mot Malmö på söndag. Vad krävs det? Ja, vad fan ska jag säga? Det är uppförsbacke nu. Och, men, vi får ju kriga på. Det är den där klyschan man säger. Men det är det man får göra. Och förhoppningsvis kan vi ju ta ledningen i match. Kanske blir lite lättare. Och få lite medgång för en gångs skull. Och få jobba. Det är lite lättare att jobba då om man leder matchen. Frustrationen på läktaren börjar märkas lite grann. När det kommer några felpass så blir det lite med buande. Märks det på plan eller att publiken är frustrerad, precis som ni? Jo, men gör vi felpass har de väl rätt att kritisera, tycker jag. Så första halvlek är det jättemycket felpass och då har de väl rätt att kritisera, tycker jag.